Hon kallar sig själv Umhamsa. I verkligheten heter hon Ulrika Pape och har avslöjats som rekryterare för mördarsekten IS. Her pen name is Umhamsa. How tall are you? I'm 172 centimeters. So they're living there and so awesome, so good. För många är Ulrika Pape mest känd som IS-terroristen Mikael Skråmos svärmor och mormor till hans 7 barn som nyligen flögs hem till Sverige. Idag kan Expressen berätta historien om IS-rekryteraren som mitt under brinnande krig tog barn och barnbarn ner till terrorstaten IS huvudstad Raqqa. Den 1 oktober 2014 skickar Ulrika Pape ett sms till sin ex-make hemma i Sverige. Han tror att hon är med deras 2 små barn i Turkiet för en kortare semesterresa. De saknar inte det kalla Sverige alls, skriver hon. Men tiden går. Och snart kommer nya sms om att barnen ska gå i skola i Turkiet. Och snart går det upp för exmaken att barnen inte alls är på någon semester. Hon är inte ens i Turkiet. Ulrika Pape har följt sin dotter Amanda och hennes make Mikael Skråmo till Islamiska statens huvudstad Raqqa. Och varken dottern eller maken Mikael Skråmo ska komma tillbaka med livet i behåll.